Ja, jag minns Mrs. Sweden som en jättekul inspelning, det måste jag säga. Och hur den kom till, det vet jag inte riktigt, för jag hamnade ju bara in i filmen och fick den här rollen. För då hade jag gjort Partaj på den tiden. Så att Göran Gentile som var regissör, han var ju intresserad av att få mig i rollen. Men samtidigt sa de att du måste pröva för den här. Och jag sa det att då får det vara, då låter jag bli. För jag tyckte inte om att göra prov så där. Men i alla fall, så då sa han, ja du får rollen i alla fall då, sa Så att min roll var ju fantastisk. Den skilde sig ju från de andra tjejernas roller. Ja, jag var ju röd alltså. Riktigt röd. Och så skulle jag ju förstöra då. Men jag skulle liksom infiltrera mig och låtsas att jag var så där tjusig och glamorös. Och komma in. Så att jag hade ju som en dubbelroll på det viset. Och där spelade jag ju mycket mot Jarl Kulle då. Och jag kommer ihåg just en scen i bilen. Jag skulle vara så där förfinad. Den är specialimporterad. Tackar, tackar. Ska inte fräcka Sylvia själv? Nej, jag är så trött på champagne så. Möjligen tar jag mig glas när jag vaknar. Nej, uppriktigt sagt. Jag tycker champagne är vulgärt. Jag märkte att Jarl Kulle och Göran Gentile hela tiden hade kontroverser sinsemellan. De bråkade och jag tänkte så här, är det spel eller är det på riktigt? Jag visste inte faktiskt. Och det var ett himla liv på dem och ett gapande. Och, nej, så här kan jag inte göra. Du måste följa manus, bla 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 bla. Så där. Och jag tror att det var ett spel dem emellan. Vem som var starkast liksom. Men det kanske var sant. De kanske verkligen bråkade på allvar. Jag vet inte. Eva, vad är det som är vad vill du? Ja, jag skulle ju bara ge dig en liten lyckospark. Men när jag ser dina medtävlare här så var det ju alldeles onödigt. Ge mig den lilla stoppen. Nu går jag och tar mig en liten dräja. Jag kommer inte riktigt ihåg de andra misskandidaterna. För vi hade så lite att göra med varandra. Och jag ville inte vara en tjej i mängden. Så att jag höll ett visst avstånd. Och jag var nog lite mallig där tror jag. Så när de skulle ställa, vi alla flickor skulle ställa oss upp för fotografering. Och det skulle bli, ja, alla missar och sådär. Då sprang jag ut och grät. Jag sprang ut och grät. Han sa, tänk inte vara med på det här och sitta som en miss omkring de här killarna. Jag var lite kvinnosakt kvinna redan då. Och, så jag sprang iväg och så sa, nej men kom tillbaka, så. Ja, när jag såg alla stå där uppställda, en del var spinkiga och en del var, det var alla sorter. Det var inte någon vackra misser. Jag tyckte inte det, så jag var lite förvånad att de fick rollen. Det finns ju så mycket vackra flickor i Sverige och fanns redan då. Inte för att jag tyckte själv att jag var så vacker heller, men man försökte ju liksom ställa sig på rätt sätt och så. Och gullet! Nej, men låt mig vara, otäcka karl! Yay! Vad fan är det? Tack om stapeln, släpp honom. Nej, men jag tror att det blev populär faktiskt, filmen. Ja, det skrevs om den i tidningar och jag tror att den blev ganska upphåsad för att det fanns inte mycket komedier att titta på den tiden. Utan det var ju smala filmer mycket, de svenska. Och här kommer ett lustspel. Jag tror det var perfekt för jul. Men jag kommer inte ihåg hur pass intressant folk tyckte det var. Alltså jag hade ju varit med i Partaj då och blev upphåsad och folk kände igen mig så. Men det blev aldrig liksom att det är hon som har gjort Miss och Mrs. Sweden. Det blev inte. Men det skrevs en del och det var mycket tidningarna och mycket bilder. Och, så att ja, det, jag tror att den togs emot ganska bra. Håll käften för fan! Prostitution! Revolution! Det är för fan som man inte känner igen oss. Men för fan, det är det som är meningen. Ja, men i alla fall.
Ofta tänker jag inte så mycket tillbaka på allt det här. Men jag gick för i Strasbourg också i USA. För att jag tänkte att jag skulle verkligen lära mig the method. Jag tycker själv att jag fick för lite av bra roller. Att jag saknade att jag inte fick mer seriösa roller. Jag fick inte liksom visa mitt inre och det poetiska som jag tyckte att jag hade att ge. Ja, det var lite självupptaget att tro att just jag, varför skulle just jag få såna roller? Men jag hade den ambitionen. Men det var mindre roller som mer uppmärksammades för att jag var snygg liksom. Och det var inget fel i det, men det blev lite... Jag ville styra lite mera, måste jag säga. Och när jag gick över till konsten som hela tiden hade följt mig, så kände jag att nu är jag min egen. Jag kan styra mera vad jag gör. Jag kan utvecklas och så vidare. För ibland var jag ju fast på en teater och jag såg hur rollerna blev mindre och mindre när jag var fast. På Sandrews till exempel. Då gick jag upp till Göran Lindgren var det som var chef för Sandrews då. Och så sa jag det på kontoret att det här går inte. Jag måste slå igenom för jag är 30. Och de bra rollerna kommer efter 30, sa han. Ja, så att jag var väldigt sådär på. Jag måste ju överleva och tjäna pengar och sådär. Och så att... Ja, lite besviken blev jag ju, men så kom jag över till min konst och fortsatte med det. Och så, jag känner mig tillfredsställd med det. Jag tycker att jag kan ge mig själv.